Tjena Youtube! Välkommen tillbaka till Fredes Garage. Idag tänkte jag skarva på den här kabeln med den här så att den blir så pass lång som jag behöver den. Jag har en vanlig lödkolv och lödtenn. Men idag tänkte jag prova den här satsen som består av ledhylsor och de blir vattentäta när det är klart. Så det ska vi prova nu. Så då börjar vi med att skala av. Så. Så, då tar vi på andra änden. Så. Då tar vi en passande hylsa och trär på den först. Så. Sen tar vi ändarna och särar dem lite grann. Samma på andra änden. Sen sätter vi ihop dem i varann. Och med fördel. Nej, nu var det den där för kort såklart. Vi tar bort lite till. Så. Och tvinnar ihop dem. Nu tar vi hylsan och för över skarven. Så. Och nu tar vi värmepistolen. Jag provar på läge 1. Då ska vi se om det krymper ihop slangen och löser upp tennet. Vi provar.
låter vi den här svalna av. Så ska vi prova att mäta om det är kontakt från ena änden till den andra. Nu ska jag bara skala av den här änden så att vi kan mäta. Så. Så har vi våran multimeter och sätter den på ohm. Och nu när kretsen är bruten så visar den OL. Och när det blir en sluten krets så ger den ifrån sig en ton. Så vi provar. Jajamän. Kan man även vicka på den, dra i den. Vi provar mäta igen. Hur stadigt som helst. Det här är en produkt som jag kommer att fortsätta använda. Så lätt att slippa ta fram lödkolven och lödtänn. Jag är supernöjd med den här produkten. Så, det var allt för den här gången. Kom ihåg att tumma upp klippet och prenumerera på kanalen. Så syns vi i nästa video. Ha det bra så länge!